Hej, jag heter Anne Danielsson och är mäklare på Svensk Fastighetsförmedling. Idag ska vi gå in och titta på den här fina fyran som ligger här på Eskilsgatan 71 i BRF Skolmästaren. En förening med tre fastigheter som färdigställdes i slutet på 2018. Vi går in och kollar. Och redan här i trapphuset så ser vi ju att allting fortfarande är väldigt nytt, fräscht och prydligt. Man har sina postboxar här nere i trapphuset. Och lite längre in här så kommer vi till den rymliga hissen. Huset har en certifiering för miljöbyggnad. Men kom så sticker vi upp. Hej, välkomna in. Den här lägenheten är alltså 4 rum och kök. Den är 82,5 kvadratmeter stor och har en månadsavgift på 5 096 kronor i månaden. Jag ska också säga att det är Riksbyggen som har låtit bygga de här husen då, 2018 som sagt. Välkomna in så tittar vi på planlösningen. Vardagsrum och kök ligger i öppen planlösning med varann. Ljust och fint, stora fönster med en fin utsikt mot gården och omgivningarna. Balkongen är stor och fin. Här har vi eftermiddag och kvällssol. Köket är ju förstås också nytt och fräscht och helt oanvänt. Och utrustat med det man kan önska sig. Diskmaskin, mikro, induktionshäll, varmluftsugn och fullstor kyl och frys. Och vi ser att matplatsen rymmer ju ett rejält matbord. Ja, då ska vi titta på sovrumsavdelningen som ligger lite mer separat ifrån de sociala ytorna. Först har vi då det minsta sovrummet som är på 8 kvadrat. Alla sovrum har ju den här klassiska ekparketten med släta vita väggar. Nästa sovrum är cirka 10 kvadratmeter stort. Här ryms ju en dubbelsäng om man så skulle vilja. Och det sista sovrummet är på cirka 13 kvadrat, så det är rejält stort. Och har en fin utsikt emot fotbollsplanerna här borta vid Tunafors IP. Nu ska vi titta lite närmare på vilken förvaring vi har och såklart vad vi har för badrum. Vi tar och börjar här borta i badrummet. Helkaklat, grått och vitt, snyggt och stilrent. Och badrummet är ju fullt utrustat med toalett, dusch, handdukstork och egen tvättmaskin och torktumlare. Jättefräscht. Vi ska titta på förvaringen. Som förutom sovrummen som har garderober så har vi ju flera garderober här i hallen. Och även den här rymliga klädkammaren. Så har vi fått en liten snabbtur i den här trevliga lägenheten här på Eskilsgatan. Och om du vill titta på den i verkligheten eller vill veta mer så är du jättevälkommen att ta kontakt med oss så hjälper vi dig. Tack och hej!